för Helsingin Sonestaja. Sexa, 11.49 efter. Springer exakt lika fort som Elias Jonsson. Exakt samma tid har de ut dit. Ska vi kika på fortsättningen här då vad det gäller tätstriden. Och det är alltså för Elias Jonsson där i NTNUI. E-gaffen har Linné och Luca Bassé och det också för Tampere Pyrentö. Inga problem där för Elias Jonsson. Den tog han snyggt också. Fortsätter metodiskt. Linné plockar ju också sin gaffling väldigt bra. Det var 2.51 och det är mindre än 2.51 nu. Ner till Linné. Det är ju inte ens 2 minuter. Jag ser att Elias också tar sig ner. För, ja, det gör ju alla. Springer stigen ner här. Det beror på hur långt man springer på stigen. Ja, men det är ju ett tydligt höjdparti man ska kliva in på och sträva efter att få de här gula öppna hällarna. Men kan det vara 1.45? Något sånt? Ja. Ja, men det är en... Nästan 2 minuter. Ja, nästan 2 minuter. Ja. Däremot, TP ser ut att gå lite knackigt. Fabian Eberstolt som gjorde en liten snurr också i början där. De gick ner på den fjärde kontrollen som var gafflad. Och då är det här Luca Bassé smet förbi. Ja, och så fortsätter det då liksom lite knackigt varje gång det kommer en sån här kontroll. Och det är en rätt så lång bana de ska springa, så för sin egen skull så gäller det att vända på det här. Få lite självförtroende för att kunna hålla uppe farten. Annars så kommer det ju komma lag bakifrån som knaprar in istället för att han själv ska kunna ta någonting framåt. Ytterligare växlingar också. OK Rion är på 13:e plats. Anton Johansson har gett sig ut på den 10:e sträckan. 27-23 efter täten. Malung på en 14:e plats tillsammans där med Orion. På 14-27-25 bakom och strax bakom Densen på 15:e plats. Och MS Parma på 16:e. De är 29 respektive 29 och en halv minut efter. Ja, här sitter ett gäng som är väldigt nöjda just nu. Ja, verkligen. Och det är nog så att även lag 2 tuffar på. Vi har ju sett dem tidigare vara med och fighta som bästa andra lag och de behåller den positionen, va? Ja. Jag ska kolla det bara. Vi ska bara vänta på en Elias Jonsson här då och NTNUI. Här väntar vi på första laget alltså fram till den här stenen efter 6,2 km ut på den 10:e och sista sträckan. Han glider in här. Jättefint. Absolut. Riktigt snyggt. Sätt att han är Tunas andra lag som är på 9:e sträckan. Nej, 8:e. 8:e sträckan. Ja, förlåt. 8:e blir det naturligtvis. Jag kan bara bekräfta att NTNU är ute på den 9:e sträckan. De har ännu inte gått ut på den 10:e, men de är på 20:e plats. Och kan snart in till växling då för att gå ut på den 10:e sista som bästa andra lag. Så är det. Stora Tuna har nu passerat. Det är den 6:e kontrollen också som 7:a. 14.25 efter. Emil är snabbast dit ner. Och jämfört med Elias Jonsson och Olli Ojan Aho så är han 36 sekunder snabbare där i inledningen Emil Svensk. Han har en bit upp ändå till Olli Ojan Aho. 2,5 minuter lite drygt till närmaste lag. Och sen Tino Polsini är ju knappt 4 minuter framför. För Södertälje Nykvarn. Och vi följer tätlagen här då. Får se här om Elias Jonsson har koll på detaljerna.
hyfsad riktning, men lite grann att det kanske drar åt höger. Och här väntar vi på Luca Bassé som vi ser där borta också i den rödblåa linjeblusen. 2.51 var det senast och det är mindre nu. Det vet vi. Mm. Efter den här missen på den åttonde kontrollen för Elias Jonsson. Han tappade ett antal sekunder. Får se hur mycket, för här kommer nu Luca Bassé. 2.51 efter har blivit just där då för Luca Bassé. 1.49. Han har tagit en minut. Ja, och det gör ju det hela lite mer spännande. Absolut. Ja, han har trummat igång bra här nu, Luca Bassé. Har ju också en otroligt hög högsta nivå. Mm. Och sen är det då att Fabian Eberstål där för Tampereen Pyrentö är på behörigt avstånd bakom Linné där, men alltid på en fin tredjeplats. Och tittar nu på Elias Jonsson. Oj, ja. Här tappar han riktningen helt. Det ser inte alls bra ut. Nej, någon rakt upp för backen. Ja. För har man väl börjat så här, det känns så tvärsäkert att jag ska bara rakt fram. Ja. Rakt söderut, men det stämmer ju inte alls. Ja. Spännande det här blir nu. Det här blir spännande nu verkligen, när Elias Jonsson tappade riktningen där i slutningen. Ut på det gula, så ser man kan få tag på det och att han inser att han är där. Ja, det gör han nog. Han den här ju... stora gula fläcken här är nog ganska tydlig. Mm, men han har befunnit sig ganska långt ifrån kontrollen, beroende på vilken han nu ska ha. Och vi ser ju att Luca Bassé kommer i fin fart och rakt ner mot gafflingskontrollerna, går väldigt nära sträcket. Jobbar väl med riktningen och får några detaljer som ligger där i stråket. Det är ju lite farligt att börja att bara klättra på måfå. För att sen så kan du tappa greppet om det och det är lätt att klättra lite för mycket även när man är trött. Men här borde han inte hunnit bli så trött än och han har ju fått koll på hur han ska ta sig tillbaka. Men det går ju mycket tid. Ja, och nu tror jag att Luca Bassé ser Elias Jonsson. Ja, jag skulle också tro att han kommer se ryggen när Elias springer ut mot nästa kontroll. Här fick han kontrollen och ni ser, nu är det ju, ja, vad blir det? Halv minut då kanske? Ja, om ens det. Mm. Ja, precis, max. Och sen blir ju följden att gör TP en bra sträcka så är de också mycket närmare. Och nu har vi Elias här efter den där missen då. Tappade helt riktningen där bara, helt omotiverat. Ja, och sen bara kunna läsa in sig, ja, men här borta är jag. Det var ju dumt att hamna där från början. Ja. Ja, kanske en liten veckaklocka också. Nej, håll skärpa nu Elias, säger han till sig själv. Mm. Ska han upp till F då, den som är högst upp av de där. Eller längst är på kartan då, men högst upp på berget. Ja, och det har ju... Bassé ska ju ha samma kontroll. Ja, precis. Däremot Fabian Eberstål då har G-alternativen där. Mm. Ja, det är klart. Han vet ju om också. Han har gjort en miss. Det kostade tid, det vet han. Känner sig än mer jagad. Det ser vi Luca Bassé här. Nu stannar vi upp här för att ta emot Luca Bassé. Han ser inte Elias Jonsson än så länge i alla fall. Vi ser om han kommer här. Där kommer han. Här kommer han. Nej, han har ju inte kontakt framåt. Så han har ju ingen aning om att det har begåtts misstag där framme. Nej. Ja, Luca Bassé. En riktig orienteringsfamilj från Lyon i Frankrike är de ju. Mm. En riktig storstad. Det är väl Frankrikes näst största stad efter Paris naturligtvis.
Vi ser GPSen. Elias tog den 13:e fint där. Och Lycka Bassé har väldigt bra riktning här också in mot den där 13:e kontrollen. Ja. Här sitter branten. Och då är det ju... Det är spännande det här. Ja, det är det verkligen. Och nu ska de då ge sig ut på en lite längre sträcka där det finns lite vegetation att ta hänsyn till. Och de går ju helt olika ut från kontrollen. Jag tror Elias vill få det lite lugn och ro här ett tag. Ta sig ut mot vägen, coola ner sig lite grann. Det är säkert om man förlorar inte jättemycket på det vägvalet. Nej. Och alltså, han ska ju ändå befinna sig på den nivån i höjdled i stort sett. Så att, ja. Tycker ut och spring, men samtidigt... Bassé, han har ju gått väldigt fint som vi har sett, så han känner sig väl trygg med att han hittar sina säkra punkter även när han skråar lite grann och börjar då mer rakt på. Finns ju också ett område med lite öppen mark där som är lätt att läsa av, och jag antar att båda kommer vilja gå höger om grönområdet på slutet, och då blir det ju att Elias får göra en liten båge och en S-formation kring sträcket. Och Karavarasti på väg fram till den där TV-kontrollen vid den 11:e. Ser vi också Mika Kirmola som fjärde lag. Här har vi Fabian Erdesold. Han är med honom i sluttningen också. Tog den där första G-kontrollen som han hade utan problem. Han har väl varit vid nästa också, va? Ja, det har varit. Ja. Han har stämplat där, ja, precis. Hade kontrollen innan där. Att han hade G. Vi ser då MTNU i Elias Jonsson där nere på släpstigen. Och Linné då som går mer rakt på. Ja, spännande även här då för Tampere Pyrinto-gänget. Ja, det är en spänd förväntan verkligen. För det här är långt ifrån avgjort på något sätt. Ja. Så tappar vi igen kontakten med Mika Kirmola och Karavarasti. Där får vi se då om det kommer en stämpling. 8.22. Han har plockat en 25 sekunder har han plockat på Elias Jonsson, Mika Kirmola. Då vet vi att Lycka Bassé plockar i en minut. Han går ner för gröna, vet du. Här är vi då vid den här stenen där Karavarasti har varit. Och där väntar vi då på Södertälje Nykvarn och Tino Polsini förmodligen. Senast 10 minuter och 20 sekunder efter MTNUI. Ja, lite oroliga fåglar där ute tror jag. Ja. Ja då, här kommer Tino. De är nog inte vana vid så mycket gäster i sitt område vid den här tiden på dygnet. Nej, speciellt inte en söndag morgon. Nej. Ja, 10-21. Han springer exakt jämt med Elias Jonsson. Kikar vi en gång här då på tätstriden. Får vi de båda vägvalen uppspelade. Och ja, men det kräver mycket precision här. Elias ska ha koll för att inte hamna i det gröna. Och det löser han ju väldigt fint. Oj, vad är Lycka Bassé? Ja, Bassé däremot, han chansar in lite. Ja, han tog ju inte hjälp på grönområdet alls. Nej. Här.
Utan han har gått i det här lite träskområdet, alltså där det blir lite dunkelt, sämre sikt, och nu har han ju inte så mycket att ta på. Nej du, och han fortsätter. Nej, här lägger han bort i sekunder. Mm. För det verkar ju inte som han har reagerat på några stenar eller något innan han har klivit in i nästa ridå där med grönrastret, utan ja, nu är frågan också hur många ridåer har han uppfattat? Ja. Kommer han bara att fortsätta? Men ja. Det bådar ju gott för NTNUI. Ja, nu är det en minut sedan han stämplade det där. Och vi vet att det var ju nere i 40 kanske, något sånt. Och han har inte riktigt koll här, Lyka Basé. Nej, för att nu är det svårt för honom att veta vilken gräns är vilken. Och skiftningar då i sikten. Här då har vi Olli Ojan Aho. Som i den första tv-kontrollen var 11.49 efter. Han har tappat 15 sekunder. Så han har inte heller gått rent. Nej. Och titta nu, Lyka Basé. Ja, nu har han fått koll på läget i alla fall. Men här lägger han bort värdefull tid. Oj, oj, oj. Ja, och det är lite onödigt. Eller alla bommar är ju onödiga. Men han har ändå, han borde reagera någon gång innan där. Så frågan är ju hur han har tänkt från början. Nu är det tillbaka till de här 1.49 ungefär. Det var nere vid stenen där vid 6.3. Ungefär detsamma. Så kommer ju här kommer Emil bakifrån, där, eller Kirmula bakifrån. Här kommer Emil Svensk då. Stämpas som 7 där. 12.52 efter. Har inte långt upp nu. 46 sekunder till Olli Ojana och Helsingin Sunnistajat. Och Emil är snabbast fram till den där passagen jämfört med Elias Jonsson som plockat 2.09 på täten. Näst snabbast fram till den där passagen är förresten Lyka Basé, men han är 1.25 långsammare än Emil Svensk som springer bra och är på jakt efter Olli Ojana och kanske också Tino Polsini. Mm. Då ser vi ju då, vi har ju dels de här som är på väg till 15:e kontrollen och sen så har vi gänget som ska upp till 12:e kontrollen. Även Södertälje ligger ju snäppet snett här för att plocka kontrollen på ett bra sätt. Ja. Ja, kanske viker ner nu mot G-kontrollen där som man förmodligen ska ha. Från 15 där som en lite längre sträcka då ner i det här väldigt flacka, ganska intetsägande området. Plockat par kontroller där innan man då sen ska ta den här transporten, eller transporten, man får springa igenom Solbacken. Ja. Och ta sig under E4 igen och sen upp i Vitbergsområdet. Mm. Ja, en minut ungefär, mellan, ja, knappt en minut mellan Linné och Tampere-Puruntö. Och Tino Polsini löste det där. Ska vi se då Olli Ojan Hao som är jagad av Emil Svensk. Och Kalevarasti har vi ju någonstans mellan TP och SNO. Oj, 5 minuter bakom Tampere Pyrynte var Kalevarasti senast. Mm, och det är ju ett stort avstånd. Ja, trombon. Nu ska vi börja spela. Ja, den är vi får höra. Ja. Så här ser det ut då vid växlingen ut på den 10:e och sista sträckan. Med MTNUI, Elias Jonsson först ut där efter Jörgen Baklids 9:e sträcka. Och sen ni ser, ganska utspritt. Det är 25 minuter drygt ner till 10:e platsen. Mm. Sen är lite tätare här som ni ser. Gustav Bergman ut som 11, alltså 25-56 bakom. IFK Göteborg gick ut som 17:e då. När Kasper Fosser gav sig iväg 31 minuter och 23 sekunder efter. Ja, det blir ingen trippel för IFK Göteborg i Skellefteå. Nej, det blir det inte.
Och det är ju inte ens i närheten. De kan inte vara speciellt nöjda med det här, utan hade nog förväntat sig att hänga med bättre. Som jag sa ut på nionde där, NTN nu i andra lag, är ju bästa andra lag. 20 platsen höll de också in till växlingen som ni såg där. Och de kommer ganska säkert att bli bästa andra lag. Tänk om de vinner och blir bästa andra lag. Ja. Va? Det är stort. Ja, det är det. Nu kikar vi på fortsättningen här vad det gäller tät dramatiken. Och här är ju en transport bara nedför kanten här. Mm, och det blir ju lite intressant att se om det är så att en sån löpare som Ebersol då i Tamperen, om han har det här som ett bättre parti. Vi har sett att han har haft lite trubbel med de kluriga sluttningskontrollerna. Här är lite mer löpa på, få upp farten och kanske kan han liksom få kontakt med Bassé så småningom om han vågar att vara offensiv här. Live-läge nu alltså. En minut i svansen, så att vi har väl en och en halv ungefär ner till Linné, skulle jag gissa. Och även en sån till synes enkel kontroll som 16. Det gäller ändå att ha full koll eftersom att sikten är lite sämre. Det är lätt att missa en sten för att det står lite granar någonstans. Men det ser ut att gå jättebra där för Elias Jonsson. Och det är ju skönt att få med sig den känslan att man sätter de kontrollerna och inte bara strular till några sekunder här och där. Tillbaka till stenen då här efter 6,3 kilometer av, nej 6,2 står det där officiellt här på den tionde och sista sträckan där Stora Tuna är senast lag som har stämplat där. Då ska man kunna vänta på KV kanske, Toron Metsen Caveat. Ja, det är nog de två, Kenny Kivikas springer ju för KV, den estniska landslagslöparen. Och för Toron Metsen Caveat är det Sammo Heiska. Och här är ett väldigt stort hål ner bakom Stora Tuna och Emil Svensk. Här uppe kommer, var det KV, den gula tröjan. Kenny Kivikas kommer här. Ja, där var det han. KV alltjämt och före Toron Metsen Caveat. Ja, de var före i sig. 1,45 före, så att det var helt i sin ordning. Han är 3 minuter långsammare än Emil Svensk fram till den här kontrollen här på den tionde sträckan. Kenny Kivikas. Mm. Och ja, Emil Svensk, han tuffar ju på. Gör allt han kan för att plocka några placeringar. Titta på lite uppspelning här då vad det gäller GPSen. Det är ju återigen de här sträckorna vi har sett och liknande avstånd mellan lagen. Ingen som gör något direkt misstag här. Lite längre bak så ser vi då Stora Tuna som väldigt fint går in i den G-gafflingen och sen fortsätter och har nu siktet inställt på Helsingin Sunnistajat. Och framför där så har vi ju Södertälje som väldigt vågat kliver rakt igenom grönområdet. Och det är ju ingen annan som har försökt sig på tidigare. Och allra längst fram i tät då så ska de ju igenom det här Solbackaområdet. Och det blir ju en möjlighet för Elias Jonsson att löpa på en stund och kanske få lite överblick över avslutningen.
För sen så handlar det om att plocka de sista kontrollerna säkert. Och det gäller ju att få med sig en god känsla när man kliver upp i sluttningen här på slutet. Vi har ju varit där på de tidigare sträckorna, men nu då på sista sträckan så är det ju inga gafflingsalternativ kvar. Så får löparna syn på varandra så kan det bli en kamp man mot man hela vägen in, men de har ju inte full koll på det, utan det är ju ingen när de går ut på sista som vet vart den sista raka biten börjar. Men vi kan ju se här att när de har passerat Solbacka så är det faktiskt en rak avslutning. Visst finns det lite klurigheter kvar, men det ser väldigt bra ut för Elias Jonsson tycker jag. Efter den där veckaklockan han fick där så har han verkligen skärpt till sig tycker jag. Ja, och de har inte ens den här avslutningen med att bara gå rakt upp i lite ingenmansland, utan det är lite kortare sträckor och sen är det stigar man kan hålla sig till. Så det är en rätt så snäll avslutning faktiskt för en slutman. Och när man ser GPSen också och känslan man har är att de springer ungefär lika fort, de här löparna. Det är liksom ingen större fartskillnad. Nej, det är det inte. Och de har ju liksom kommit till det här att ja, man har förstått var löparheten finns. Och det, ja, de svåra kontrollerna har de klarat av. Jag ser nu utspridda de är. Gustav Bergman på väg upp då till den där kontrollen, 6,3 kilometer, den tv-kontrollen där. Där nio lag har varit, Toro Metzenkäviet och Samu Hayes ska vara där 20.09 efter täten. Och en tre minuter långsammare än Emil Svensk. Och Stora Tuna ser nu där mellan 14 och 15 och kontrollen just nu. Och nu har han faktiskt i kapp Olli Ojanhau, kan vi notera. Han springer bra, Emil. Ja, vi såg det ju att han plockade sin gaffling väldigt fint och hade då lite kortare just där och kunde gena på. Han har inte jättelångt upp till SNO till exempel heller. Nej. Och Kalmar Rasti. Nej, men det finns en möjlighet framåt. Ja, det gör det. Sen så lite längre bak så var det ju Orion där också. Ja. Som ska vara på gång. Men det är ju först och främst Ravinen. Gustav Bergman då. Som har passerat Bäckelaget. Som gick ut precis före, ja, det var bara 20 sekunder skillnad vid växlingen. Så att det inte är helt oväntat. Nej, och Bäckelaget har haft en betydligt tyngre start. Så det är inte de som följer i släptåg heller. Här kommer då Gustav. Vi ser hur han har öppnat fram hit då, rent tidsmässigt. När han stämplar där Gustav så är han 35 sekunder långsammare än Emil Svensk. Han är tvåa fram dit. 24-22 efter ledande MTNU är Ravinen och nu på en tionde plats. Men nu Elias Jonsson har tagit sig över på Vitbergs sidan igen. Inte jättelångt kvar nu för Elias och MTNU. Ska han hålla undan för Luca Bassé? 1.49 står det där. Det var ju borta vid 6,2 km. Det har hänt ganska mycket sedan dess. Men runt 1,5 minut i alla fall. Ja, men det... Och här har vi nästa tv-kontroll då. Det är den 20:e. Det ser stabilt ut. Efter Solbacken, passerat där nere alltså. Och här väntar vi nu på MTNUI och Elias Jonsson. Lite tätare i den här delen, lite längre ner på Nöppelberget. De kommer ur lite grönt, men sen är det ändå liksom öppnar upp sig kring kontrollen. Men det är väldigt viktigt att hålla riktningen. För det finns inte så jättemycket att ta på just där. Men så finns det ett uppfångande skidspår strax bakom. Och de kliver över ett precis innan också. Så det ska inte behöva bli några stora misstag även om man drar lite snett. Och här ska de upp och ha en sänka. Är det? Jag har inte sett kontrollen än i bilden här. Men den sitter väl här någonstans. Här kommer Elias, va? Till vänster. Här rör sig spås i alla fall i skogen. Och det här är Elias Jonsson. Det ser säkert ut. Ja.
Han har fått syn på den här. Och det känns nog väldigt skönt. Plocka den och sen så är det kortsträckan kort in här. Väldigt kortsträckan. Så då är det utgångsriktningen och sen så har han i stort sett kontrollen om man bara håller den. Ja, det ser bra ut för NTNUI. Ska de slå till och vinna 10 mil kameran för första gången? Damerna har vunnit, men inte herrarna. Då får vi se här. Lycka Basé och OK Linné. Mer än en minut, en och en halv sa jag, cirkus, när man står vid Solbacken där ungefär. Mm. Snart gått en minut sedan Elias stämplade. Där har det gått en minut. Ja, jag tror att det blir svårt. Mm. Det blir svårt för Lycka Basé och Linné, ja. Det blir absolut. För att nu har de en sträcka efter den här kortsträckan då, ska de bort till Vitberget. Mm. Men det går ju att safea sig igenom den här avslutningen. Så det ska ju bli något litet hjärnsläpp, att man helt missar någon stig eller så för att bjuda in dem bakom. Och här dröjer det nu för Lycka Basé. Han måste missa här. Jag tyckte jag såg honom bortöver där, rött och blått. Mm. Kan det ha varit Lycka Basé jag såg? Till vänster alltså bort i den här bilden. Tyckte jag mig se han fladdra förbi där och inte haft riktigt koll på riktningen upp här. Och i så fall kan det bli spännande om andra platsen. Ja. Eftersom att vi har Temperent Pyrente och Ebersold strax bakom. Ja, och verkligen. Jag skulle säga att avslutningen passar honom rätt bra, även om Lycka Basé är en otroligt stark löpare också. Ja, Linné, Temperent Pyrente då, som det verkar just nu i kampen om andra platsen för NTNUI blir svåra att fånga in. Jo, men så är det. Och ni ser, nu är det 2,5 minuter sedan Elias stämplade. Mm. Då borde var något är Basé? Var är Basé? Här kommer ju Ebersold. Ja, här kommer så är det. Men han är inte heller helt rätt i kurs. Han passerar här borta. Ja, jo, nu tittar han. Ja. Ja. Han fick syn på det. Vad tur han gjorde det. Och då är TP 2. Ja, det är det. Nej, där var Lycka Basé. Ja. Där är de tillsammans nu. Oj, vilken miss av Basé här. Ja, den får vi kanske se här uppspelad snart. Ja, det här blir spännande. Lycka Basé och Fabian Ebersold, Linné versus Temperent Pyrente. Mm. Här ska vi kika då. Elias Jonsson, snyggt jobbat här inne. Det är lite luriga området, ja. Lite tätare. Och så ser vi Basé då. Nej. Han hade ingenting att gå på när han gick över stigen. Han visste inte var han var någonstans exakt. Nej, och han tror ju att han är framme där liksom vid punkthöjden, att det är rätt parti. Och sen till slut får han gå upp på spåret och kliva ner igen. Allt för spänningen. Mm. Det var nog inte Ebersold riktigt beredd Nej, på. Nej, det tror jag inte. Det tror jag inte. Och där ser ni 22an också. Så att det är inget vägval igenom det här fyrbroområdet heller på den här sträckan. Nej. Man skulle ju kunna tänka sig en vänsterbåge, men det är lite onödigt. Man springer lite sidled, men å andra sidan, ja. Nu safear de lite i sidled åt höger istället då. Men man ska bara ta sig igenom det här partiet på någon form av stigar. Han har 3 kontroller innan det är dags för förvarningen, så att det är 3 orienteringskontroller kvar, kan man säga. Mm. Efter den där ska de upp på Vitberget då. Inte så långt upp faktiskt på hällarna där, utan ganska snabbt in i vägen och sen ner i sluttningen. Ja, och det ska ju gå att göra kontrolltagningarna enkla. Och det känns ju som att nu väljer ju Elias att hålla sig på de här ledstängerna och hålla hög fart. Får vi se om de bakom, de ser ut att gå i samma utgångsriktning. Om det kommer bli att man försöker att göra någonting när man ser att den andra väljer någon speciell stig eller så. Vi har en TV-kamera också upp vid den 23:e kontrollen.
Så att där ska vi vara med. Mm. Och det är lite kul att se hur pass trygg känner han sig med den här positionen. Han har ju sett glad ut när han har sprungit förbi kameror tidigare. Absolut. Jag undrar vad han tror också, om han är i ledningen. Mm. Ja, men han måste nästan känna det på sig, för att det har inte varit några stora misstag. Ja, spännande här. MTNU i ledningen alltså, för Linnea och Tampere Pyrentö. Mm. Nu vågar de nog ändå börja känna sig lite trygga i detta. Men 2:48 alltså ner till Tampere Pyrentö och Linnea. Och vart är vi där någonstans? Ja, här kommer Elias. Ja, det är den där nere. Vi är på 22:an också. Ja, så är det. Här står det ut vid 22:an. Jag har inte varit där tidigare under dagen och natten. Men nu så var vi med den löpande kameran här och följer då Elias Jonsson. Och det här är den sista klättringen nu för Elias. Mm. Och han är i ledningen. Frågan är om han är medveten om det själv. Ja, men som sagt, det tror jag att han är. Och då går det ju att mana på sig själv. Och då ska vi ta och lämna över till Rickard och Jonna som sitter där uppe i solskenet den här härliga söndag morgon och väntar nu på Elias Jonsson och MTNV. Ja, det gör vi verkligen som vi njuter, och vilken utsikt vi har från den här 23:e kontrollen, och efter den här så är det bara 3 kontroller kvar inklusive sista, och det ser ju onekligen väldigt bra ut för MTNUI som på väg mot sin första seger. Ja, det tror jag känns helt otroligt för alla i MTNUI och inte minst kanske för Elias här. Ja, vi får väl se vilken show det blir där nere. Jag har hört mycket konstiga saker vad de ska göra om de vinner. Men som sagt, det är en liten bit kvar. 2:48 var det ju ner till Linnea och TP. Tampere Pyrentö vid den förra kontrollen. Nu ska det inte vara långt borta, och vi känner väl att den här ska väl inte vara något problem att ta rakt på här. Det ska inte vara någon missa här, va, Jonna? Nej, det borde ju inte vara det. Men det är några kontroller kvar. Man ska inte ropa hej förrän man är i mål och ja, får se. Det håller jag med om. Jag tänker den kontrollen efter den här skulle kunna hända. Det är ju rakt ner för sluttningen här. Men just den här ingången, den här branten. Nu ska vi se om han kommer här nu då. Är det grönt där borta? Ska vi vara det? Vi fångar väl in någon med kameran. Här kommer han. Här kommer han. Ska vi se om han ler den här gången nu då? Han ser lite mer ansträngd ut nu kanske. Ja, det borde han ju vara. Han tittar till. Vilken kolsiffra har han? Sätter stämpeln i detta nu. Ta en liten klocka där också då. Sådär. 10 står det på ryggen. Kan du väl göra? Ska du göra också? Han springer 10 i sträckan. Ja, nu är han på väg. Nu är det 3 kontroller kvar för Elias Jonsson och MTNU. Och jag ska över asfalten och in och ta ett par kontroller. Förvarning om mål helt enkelt. Han vet ju inte hur stor luckan är här nu gentemot övriga. Och är kanske ganska nervös. Ja, vi sneglar upp. Det är andra sträckor som håller sig i det här området också förstås. Men ännu inga rött. Inga rödklädda löpare. Jag vet att de har passerat kontrollen innan, kan vi väl avslöja. Linnea och Tampere Pyrentö. Så de ska vara på väg till oss till den 23:e kontrollen. Du kollar ner i GPSen där. De har väl varit där, va? Oda. Och Elias är på väg ner till 24:an. Sätter han den så är det klart. Jo, men så är det ju. Det är inte långt kvar nu här för Elias. Och han hör nog inte en ny klacken nu, skulle jag tro. Jag tror vi också hör den här uppe. Ja, om inte annat så kommer vi göra det snart. Ja, tror jag med. Ja, ännu ingen Linné eller TP. Ska nog kanske dröja lite tag till. Och
Elias är på väg mot den 24:e kontrollen. Har han satt den? Inte riktigt, men nu glider han väl ändå ner i den här gropen som den 24:e kontrollen är och har då bara näst sista 25:e kvar innan han kommer in mot upploppet och in i Skellefteå Arena. Så är det. Vi lämnar till målet för målgång just för NTN nu. Varsågoda. Ja, det här är kampen om andra platsen. Okoliné och Tampereen Pyrynte är på väg upp där till Rickard och Jonna. Och Elias Jonsson har tagit en tredje sista kontrollen klockrent. Och här är han vid förvarningen. Och det är ingen snack om saken. Han tittar sig upp i skogen och han inser nog att han är först. Ja. Kolla här nu. NTNUI från Trondheim i Norge är på väg mot den första segern i 10-mila historien för det här norska studentgänget. Och här är kampen om andra platsen alltså mellan Linné och Tampereen Pyrynte. Och det här kommer bli en fight. Ja, det kommer bli en spännande fight. Det kommer bli en enorm fight här om andra platsen, men segern är det ingen snack om. Men det här ska vi återkomma till, fighten om andra platsen i 10-mila 2023. För segern är det ingen snack om. Han har skött det här alldeles briljant verkligen, Elias Jonsson. Och här står man och väntar uppe på bryggan. Ulrik Astrup Arnesen, Oskar Edvardsson, Mats Eidsmo, Sander Arnsen, Hans-Petter Mathisen, Anders Westöl, Isak Jonsson, Erik Langedal Breivik, Jörgen Baklid och Elias Jonsson. Som sämst har de varit åtta vid en växling. Femma, åtta, etta, femma, fyra, trea, fyra, etta, etta. Imponerande. Ja, nej men det var en bra känsla för NTNUI inför det här. De hade ett starkt lag, men de har verkligen levererat. Ja, sannoliken. När nu kampen om andra platsen också, men titta på det här. NTNUI är på väg mot seger alltså. Och den första norska segern sedan 2012 då Halden vann alltså. Men nu är det dags för Norge igen här i Skellefteå 2023 alltså. När NTNUI och titta på det här, det är bara att njuta. Ja, alltså de har ju flest supportrar på plats så då är det verkligen roligt att vinna. Kolla här, ja då. Vilken lättnad och vilken glädje han visar, Elias Jonsson. Vi får se om de hinner flytta på sig innan det blir spurtstrid de andra platsen. Oj, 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 ja. Ah, det är bara att lyfta på hatten för det här norska studentgänget från Trondheim. Det är verkligen det här. Vi är ett lag oavsett vilket lag man springer i. Ja, och det här med det här gänget är att de har väldigt mycket spex, väldigt roligt, men de är väldigt seriösa också. Ja. Det ska man inte glömma bort. Men som sagt, ja, nu går de snart flytta på sig för att det ska bli spurtstrid här. Oj, lugnare nu så inte all elektronik försvinner heller. Det ska vara en spurtstrid här om andra platsen mellan Linné och Tampereen Pyrynte. Men glädjen går inte att ta miste på. Lycka Bassé har greppet före Fabian Eversold för Tampereen Pyrynte. Mm. Ja, vi vet att Lycka Bassé har resurser, men jag tror han ska inte räkna bort Fabian Eversold. Nej, alltså här gäller det ju bara ge allt. Och det är ju lite knixigt, ja. Hela upploppet. Och speciellt den här sista kurvan här framför oss. Ja, kolla oss. Där på Fabian Eversold. Nu petar han in turbon. Och Lycka Bassé har inte en chans. Nej. Han har inte en chans när Fabian Eversold petar in den sjätte växeln, overdriven, och bara seglar förbi Lycka Bassé. Nej, det blir inte mycket till spurtstyr, det är inte. Nej, och personbästa, klubbbästa för Tampereen Pyrynte. Tvåa efter fyra fjärde platser. Ja. Segraren NTNUI och Elias Jonsson. Men Tampereen Pyrynte är på väg att bli tvåa. Och Linné blir då trea fjolårssegerlaget från Onnaboda. Nej, det gjorde han riktigt snyggt, Fabian Eversold. Det är imponerande slutsträcka. Ja, alltså det hade jag inte riktigt väntat mig. Det såg lite ut som att han låg och slet. Men han hade en helt annan växel som du sa. Ja, verkligen. Och kul för Fabian Eversold. Ett Tampereen Pyrynte utan Elias Bucke ska vi säga också. Har gjort det här fantastiskt bra och blir tvåa. Och bästa svenska lag på tredje plats här i Skellefteå. Ja, men det har varit en tuff kamp. Hela vägen. Och det är många bra lag som har 10 riktigt goda stafettlöpare rakt igenom. Absolut. Tampereen Pyrynte också. Med växlingsplaceringarna 16-24. 3-3-2-2-3-2-2-2. Ja, en väldigt fin 10-mila bukkavle utav Tampereen Pyrynte där Fabian Eversold tar Tampereen Pyrynte till deras bästa placering någonsin när de blir tvåa.
Nej, men det var Red Machine. Snygg avslutning. Ja, verkligen. Ja, stor glädje även här i Tampereen Pyrunte-lägret. Och OK Linné då och Luca Basé hade ingenting att sätta emot när Fabian Everstol bara svepte förbi honom in mot målet. Och båda de här löparna har ju faktiskt bjudit in den andra genom att tabba sig på vissa kontroller. De har slarvat lite grann och då, ja, då är det inte så lätt. De hade faktiskt saken i egna händer där ute i skogen. Ja. Och OK Linné är ju också värd att nämna vad det gäller deras sträckplaceringar. 4, 10, 6, 6, 5, 4, 2, 3, 3 och 3 i slutändan. Samtliga tre har varit med där uppe hela resan från första sträckan verkligen. Ja. Och det är ju viktigt. Alltså, några av de här lagen som vi tyckte har en bra avslutning, alltså Tuna, Ravinen och så vidare, de har inte tillräckligt starkt i början och de har valt att inte vara så starka i början, men då har tåget gått. Jag ska notera också uppifrån den sista passeringen där vid den där, där är lite små, där Luca Basé missade tydligt och släppte in Tampereen Pyrunte i matchen. Vid den tv-kontrollen så är Södertälje kvar 4, 10-05 efter tillsammans med Stora Tuna. Och Helsingin Sonestad är sexa, men 50 sekunder ungefär bakom Stora Tuna där. Så att Stora Tuna och Emil Svensk är på väg mot en fjärde plats, säger jag. Mm. Ja, men det är en jättebra upphämtning. Ja, han är tydligt snabbast på sträckan fram dit. Jämfört med Elias Jonsson så är han nästan 5 minuter snabbare dit. Mm. Han gör en kanonsträcka, Emil. Ja, det gör han. Väldigt, väldigt imponerande av Emil Svensk och även naturligtvis av Elias Jonsson och NTNUI som tar dem till den första segern någonsin i 10 mila. Och här då ser vi Mika Kirmala först för Kalmar Rasti. Ja, de är naturligtvis med. Förlåt, de är inte med här. Det är något fel på hans bricka också, så vi får inte in i systemet. Ja, nu dök han upp här som fyra naturligtvis, Kalmar Rasti. Så Stora Tuna är på väg mot en femte eller sjätte plats då i kampen där med Södertälje Nykvarn. Ja, räckte inte riktigt till pallen här för Kalmar Rasti. Var 26a på den första sträckan, 16e, 2a, 23a, 16, 12a. Lite för mycket missar för att få med alla överst. Ja, och när det blir så stora differenser i placeringar så har de ju antagligen befunnit sig på fel ställe och blivit rejält passerade, så de har inte ens kommit med i draget, och det är det som gör att det rinner iväg. Ja, där såg ni också Emil Svensk ensam. Jag såg ingen Tino Polsini där från Södertälje Nykvarn. Nej, det, på GPSen ser det ut som att Emil verkligen har avgjort mot de lagen. Ja. Han har lämnat dem bakom sig helt enkelt. Jajamän, så att Emil på väg ner då till den tredje sista kontrollen. Han var där uppe på Berghällarna och i Vitbergstugan. Ja, Kalmar Rasti då förbättrar sin tionde plats från i fjol till en fjärde plats i år här i Skellefteå. Mm. De är på väg tillbaka och var där i toppen. Vi kan notera det. Ett svenskt lag, topp fyra. Och då tar vi in Mika Kirmala här då mot målet mot en fjärde plats för Kalvan Rasti. Och in där då som fyra är Mika Kirmala, just nu snabbast på sträckan med sina 67,59 på 13,7 kilometer. Och Emil Svensk kommer springa ännu snabbare. Ja. Det är ju grymma tider alltså. Ja, så den här sista sträckan har gått ruggigt fort. Ja, alltså helt enormt. Men det är en annan kaliber på löparna utan att nedvärdera någon annan. Men de här är på en annan nivå. Ja, och sen har de ju också varit ute och haft de här löppartierna. Så att det är ju några sträckor där i mitten av stafetten som inte har haft dem, och då blir det stora skillnader i kilometertider också. Och här har vi Emil på väg ner mot målet då för sitt Stora Tuna OK som är på väg mot en femte plats alltså. Men de har haft en trasselresa, inledde bara 83a, 52a, 51a, 29a, 25a, 18, 11, 7, 7 och 5 i slutändan. De har tagit sig upp hela tiden, men starten var för tuff att tackla för Stora Tuna.
Ja, alltså det gick att tro att de skulle plocka lite snabbare, men de plockade ju inte i tid. Nej. Nej. De vände inte på det tillräckligt snabbt. Nej, och det vände lite grann på sträcka 6 med Henrik Johannesson som fick till ett bra lopp. Men där övrigt så var det lite för mycket missar i början av Stora Tunas 10-mila resa här i Skellefteå. Men Emil Svensk avslutar på allra bästa sätt. Här har vi ju verkligen en potentiell VM-guldmedaljör vilken dag som helst, säger jag. Ja, så är det. Han håller en riktigt hög nivå. Det är få som har hans fart när han gör klockrena lopp. Ja, så är det. Och han är på väg att krossa så här långt på den här sista sträckan. Den här tiden kommer stå sig. Gustav Bergman möjligtvis. Han var ju inte så långt efter vid 6,3 där. Han var ju halvminuten långsammare än Emil fram till den. Men till och med för Gustav blir det här tufft för att straffa Emils tid idag. Ja. Ja, en femteplats då för Stora Tuna OK. Vann ju 1964. Men det här är bästa i och för sig för den här generationen. Den här femteplatsen var ju sexa i fjol. 8 2019, 8 2016. Så att femteplatsen är ändå ett steg i rätt riktning för Stora Tuna OK i 10 mila. Ja, men fortsatt är det ju så att Jukkola med färre sträckor, det passar Stora Tuna bättre. Ja, 63.39 har han på den sista sträckan. 13,7 kilometer. 63.39. Han är 4,20 snabbare än Mika Kirmola. Det är helt makalöst. Ja, jag kan inte fatta det. Alltså det är beräknat 73. Ja, helt magiskt. Fyra 35 säger jag ungefär. 4.35 i kilometer till för Emil Svensk. Ja, då tror man ju inte vi pratar orientering. Nej, men kan det vara 13,7 säger jag? Ja, nej, det känns. Det låter helt overkligt fort. Ja. Men det säger min räknare i alla fall. Ja, kartan vi har säger ju det också. Ja. Men, Det är vansinnigt fort. Uff, vilken rysare. Och så Olli Ojanao då för Helsingin Sunnistajat in mot målet här, mot en sjätte plats då för HS. Som också inledde lite knackigt. Ja, vi har ju Tino Polsini här för Södertälje Nykvarn in som sexa och Helsingin Sunnistajat in som sjua då. Och Södertälje. Ja, Nykvarn har ju varit ett glädjeämne natten igenom här verkligen. Inledde med 14 platsen, femma, fyra, åtta, etta, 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 femma, femma och till slut en sjätte plats. Fint team idag. Ja. Där är Filip Gran, Johan Ek Larsson och Erik Börjeskog. Alla fick den stora nöjet att komma in först i växling. Och de där löparna som kanske inte märks i toppen av resultatlistorna när vi springer internationella tävlingar som Swedish League då med sånt motstånd, men här levererar de. Ja, sannoliken. Uppe på Nöppelberget då, tid 11,2 kilometer, så har även KV varit och Torun Metsen Kävjet. Men det kommer inte rätt antal minuter för det är ganska utspritt här. Ska få höra på Elias Jonsson också, hoppas jag, här om en liten stund. Naturligtvis han som förde MTNU till seger i 10 mila här i Skellefteå. Jag hade det på känn när han gick ut att det här skulle passa honom väldigt bra. Är ju väldigt lugn som person Elias Jonsson och jag tror han gillar att gå ut ensam där och få lösa det här på egen hand. Ja, men det tror jag också att det var ett läge som han gillade. Att ha lite kontroll på också, att jag har en liten marginal så att sköter jag mitt, då vet jag att det räcker. Då behöver han ju faktiskt inte fundera på vart de andra befinner sig för att de ska inte kunna springa om honom utan att han märker det. Och det blir kul med prisutdelningen sen för att den kommer bli livad. Ja, får alla plats. Ja, och en egen fanfarblåsare med trombon med sig, vet jag. Bara en sån sak. Och
ytterligare lag vid förvarningen än så länge in mot målet här. Då ska vi oss redo för att lyssna till Elias Jonsson och MTNUI. Hej, Elias Jonsson, congratulations to the victory in 10 mila 2023. Thank you. You were alone almost the entire time. Tell us about your race. Yeah, I had a stable start, got into my orienteering quite well, but then I did a mistake and yeah, I looked behind and was, I thought I still was in the lead, but it's hard to know for sure. But then I got into the rhythm again and I think I managed to keep a stable race all the way home. And when were you sure you were in the lead? Yeah, at the pre-warning, the second last control, you can never be sure in orienteering. And how does it feel to run into the arena with your entire team like this? Yeah, it's amazing. I can't describe it. It's the moment we dreamt of. It's the first win for NTNUI ever. What does this mean for the club? Yeah, it's a big win for sure. All the old Entehoy and NTNUI runners, this is what we have been dreaming of. So it means a lot to all of us. Is this a terrain that suits you? Yeah, I would say so. It's a lot about running and then slowing down into the tricky controls, and I think I managed to do that quite well today. Yes, indeed. And now it's time for celebration. Yeah, for sure. Party bus? I have to drive my own car home, but it will be a party at Friday for sure. Okay, congratulations again on this big win. Thank you. Ja, Elias Jonsson, en lycklig Elias Jonsson som ska köra bilen hem själv minsann, så att det blir inte så mycket firande för honom. Får hon nog sova lite grann först också? Ja, det lät lite farligt. Så här ser det ut då i målet. 7 lag i mål alltså. Vi har ytterligare KV, Toro Metsen, Kaviet, Tyrving och Rion har passerat ravinen. Mattias Kebult och Anton Johansson, det är inte vilka som helst. Gustav är nu på en 12:e plats där ute med sista radion. Det ska bli intressant. Nu ska vi lyssna på Tampereen Pyrynti också. Okay, first of all, congratulations on the second place. Thanks a lot. It was a quite dramatic last leg. How was it for you? For me, it wasn't that dramatic, actually, because I did a mistake to the fourth control and I saw Lucas going. So I was like, yeah, it's a third spot. I can't catch him when he doesn't do a mistake. But then in the last part, he just suddenly came from another direction to the control. And I was like, oh, okay. And then my goal was just staying behind him. And I knew I probably have to pass the finish. So my goal was just to stay behind. And luckily, the speed wasn't that high. And so we made a little mistake to the third last control. And there I already thought, ah, no, he's gone. But then I could catch up again. And then, yeah, it was just sprint finish. And I like that, so that's good. Yes. How will you celebrate this second place now? Probably there won't be much to celebrate. It's season's going on, and it's I'm going to mountain running championships as well, so that's pretty soon. So some training camp now, and then on to the next competition. Okay, so maybe some celebration after the season. Yes, for sure. There will be a big celebration after the season. Yes. Sounds great. Congratulations again. Thanks a lot. Ja, det var en lycklig Fabian Ebersold. Pappa heter ju Christian Ebersold. Det är ju han som har gjort att både först i månad och nu Fabian springer för Tampereen Pyrynti, för han sprang för Tampereen Pyrynti under sin karriär. Aha, den kopplingen hade jag inte. Mm. Så är det. Nu har ju Simona bytt till IFK Göteborg i och med att Kasper och hon bor där. I Göteborg helt enkelt. Men alltså, han är så skön. Ja. Han bara, ungefär som att, och så blev jag inbjuden till dans och då tog jag den. Och så, absolut. Och så gillar jag att spurta. Helt underbart. Vi ska lyssna till Oco Linné också, naturligtvis. Okay, so we have Luca Passier here. Congratulations to the third place. Yeah, thank you. That's really what we hoped for, but yeah, thanks. Yeah, it was a dramatic last leg. Tell us about it. Yeah, the beginning was super good. I felt that I was in good control and I was orienting well, and I saw NTNUI. I think I was maybe 30 seconds behind, and then I started to lose control. I made a really bad leg just after, and then I lost my energy, and I could feel that I was a bit shaky, and in the end I made another mistake, and I couldn't do anything against Tampere. So yeah, I'm super disappointed about my own performance. It was not
it wasn't decent enough for last leg. Then I think the team ran very good. So in overall, so yeah, we couldn't do so much against the winners. No, but what did you think when Tampereen catched up at the end? Yeah, I thought okay, I should let him do the engineering. So I tried to go super slow. It went super slow out there in the forest. I was like a bit pretending that I was breathing louder than I maybe needed, and I let him go, and he was making some small mistakes, but not enough for me to run away. So yeah, I tried to be smart, but I just wasn't strong enough anyway. So yeah. I see. What's next now for you and Ukko Linnea? Ukko Linnea, it's Jukkola. So I think we'll have a super good team. We haven't been succeeding there, and winning it would be great. So I think we'll be motivated for that. And personally, the main goal is the World Champs in Switzerland, middle distance. So yeah, I'm looking forward to both of these events. Yes, off to the next goal. Good luck with both of those. Thank you. Thank you. Alltid sympatisk Luca Bassé där. Sista man väldigt besviken över sin egen insats idag. Men tittar ändå framåt både Jukkola och VM i sommar. Samt som Kenny Kivikas kommer här för KV mot en åttonde plats alltså. Sjua i fjol. Man var ju tvåa i Glimåkra för 4 år sedan, 2019. Mm. Har inte lyckats vinna 10 milen. När har man varit så gör återigen ett bra 10 milen. Men är en bit efter. Men ändå en fin åttonde plats här för KV ifrån Tampere. Så 2 lager från Tammerfors. 8 bästa. Ja, men det är imponerande. Men konkurrens är ju bra för att utvecklas. Sen har de ju tappat lite löpare de sista åren. Så att de behöver reparera det om de ska vara med i absoluta toppen igen. Och intressant här bakom om en stund. För där kan vi se nu att Mattias Kiborts för Tyrving, Anton Johansson från Rorion och Gustav Bergman från Ravinen är tillsammans. Ja, det blir en spännande fight. Ja, det blir det verkligen. Och utför här då i sluttningarna. Men före dem så ska ju Ture Metzenkäviet komma in, och de har haft lite problem här på tredje sista kontrollen, men är väl själva där och reder upp det, så de kommer ju hålla sin placering. Ja, de ligger 9 rätt säkert, har ännu inte varit i förvarningen. Jag tyckte det var kul att höra när Luca Bassé lite tjuv- och rackarspel så här. Ja, men jag försökte andas lite tungt så att det skulle låta som att jag var trött, men ja, sen visade det sig att han var ju tröttare då. Men ja, de försöker ändå med lite mentalt spel mot varandra. Och Samo Heiska för Toron Metzenkäviet på väg då mot målet och på väg mot en 9:e plats för Toron Metzenkäviet. De var 17:e lag i fjol, Toron Metzenkäviet. Och vi minns ju alla deras fantastiska 2:a plats där i Surahammar 2002. Men har inte lyckats upprepa den prestationen då för 21 år sedan där i Surahammar. Nej, inte lika fint väder som Nej, nu. Det var det inte. Men 17 i fjol och en 9:e plats i år blir då för Toron Metzenkäviet. Sen efter det här då så ska vi ha den där fighten mellan Tyrving, Mattias Kiborts och Rion Anton Johansson och Ravinen Gustav Bergman. Mm, jag skulle vilja se dem i den här utförsbacken. Det är ju rätt så brant på slutet innan de kommer ner till asfalten. Gustav som var före borta vid 6,3 kilometer där. Han har släppt in dem i matchen om den där 10:e platsen. Mm. Och han låg lite efter vid 20:e kontrollen, men sen så gjorde han ett bättre vägval. När de bara skulle på de här stigarna och så genade han lite bättre, och så kom de ju samtidigt då till 22:a kontrollen. Ja, han håller sin placering, den 9:e platsen alltså, precis samma som han gick ut som Samu Heiska. Och här ska du titta upp, där är Tyrving, där är Mattias, åh, Bergman var före! Och där kommer Anton, han är bakom, ja. Så att det är Bergman eller Kiborts. Och Kiborts vet vi har en rackarökare, ska Bergman kunna fixa det där? Mm. Ja, vi får se. Ja, då. Gustav var ju försvunnit. Gustav var försvunnit faktiskt.
Ja, nej, han sprang fel. Han sprang fel ner till den sista kontrollen, Gustav Bergman. Och då är det Tyrving och Mattias Kiburz på väg mot en tionde plats för Tyrving. Som var 12 i fjol, i El Tyrving. Och gör nu topp 10 här alltså. Sjätte plats som bäst två gånger och i år blir det en tionde. Men vad gjorde Gustav där? Alltså det där ska han ju ha rekat innan. Han måste ha fått något hjärnsläpp. Ja, för här kommer då Mattias Kiburz och för IL Tyrving då till en tionde plats i tio mila här i Skellefteå. Och sträckmässigt så är han cirka 3 minuter långsammare än Emil Svensk på sträckan. Även Anton Johansson, han har lagt av här, Gustav. Kanske inte slut än. Det där släpper inte Anton in igen. Det var ju surt. Ja, det var 2 dyrbara placeringar. Ja, verkligen. Har ju före där borta vid förvarningen, Gustav Bergman. Men IL Tyrving då, med Mattias Kiburz på den sista sträckan, det blir 10. Och sen har vi då OK Rion som gör en fantastiskt fin 10-mila här i Skellefteå. Och så här bra har man inte varit sedan 2008, då var man 9. Så att det är en väldigt bra 10-mila för OK Rion minsann. 11 alltså, och OK Ravinen blir 12. Gustav Bergman sätter ner pinnen där då. Anton Johansson är 2 på sträckan. 66-22. 2.43 då bakom Emil Svensk som ändå har krossat på den här sträckan. Ja, besviken Gustav Bergman kunde du notera. Inte nöjd med. Nej, och det förstår jag. Ja, nej, men det är lite onödigt. Men samtidigt när man kommer där sen så det är så lätt att göra de där misstagen. Men ja, han grämer sig nog över det ett tag. Men jag tycker det är kul att se. Det är många starka svenska herrlöpare som tar kommandot på de här sista sträckorna. För några år sedan då var det inte ens vanligt att de svenska löparna sprang sista sträckan. Nej, det stämmer bra det. Då är det ju MS Parma att vänta på. Kommer dröja några minuter. Sen har vi Göteborg då och en Kasper Fosser där ute. Som var på 14:e plats när de klev upp på Nöppelberget. MS Parma har vi här först, ja. Precis. Här kommer MS Parma. Axel Erohola. Han stannar till, men ja. För saken är den att Fosser, tänkte jag säga, att han kanske har chansen att ta Parma, men nej. Fosser, han gör en bom. Ja, på den tredje sista kontrollen. Kontrollen innan förvarningen här. MS Parma då, Axel Erohola in mot målet här. 15:e plats i fjol för MS Parma alltså. Det är paritet. Det här är alltså en 13:e plats på väg. Titta här bakåt i tiden. Hittar en 11:e plats från 2001. Det är det bästa sedan dess faktiskt för MS Parma. Och här kommer Kasper. Som ändå tog den där sista sträckan i IFK Göteborg. Han sliter lite med en höft och ljumske i de trakterna med lite problem skademässigt. Ja. Men ändå springer han sista. Ja, jag hade faktiskt inte trott det. Och det kan ju svida lite då när det liksom inte är det läget man har förväntat sig. Men det är ju bara att genomföra. Ja. MS Parma då, in på en fin 13:e plats här i Skellefteå. 26:20 efter segerlaget ifrån MTNUI. Det är 4 på sträckan faktiskt, Råla. Det är en bra sträcka han gör. Det ser faktiskt ut som att han är jagad, Fosser. Men är det en annan sträcka eller har vi... Ja, det måste det vara. GPS-lag? Nej, det är ingen annan. Det är en annan sträcka. Han köttar på ändå. Ja.
Kasper kommer ha den. Ja, fjärde sträcktiden skulle jag tippa. Det blir för Kasper Foster här. Men får han ordning på kroppen så är han ändå en favorit inför VM. Jag måste säga det. Han har en enorma kvalitet, den här killen. Ja, så är det ju. Det är ju flera lopp när man har tänkt att nu får han stryk, men han lyckas ändå avsluta starkast och ja, knipa de där sekunderna som behövs. Ja, visst. Ja, IFK Göteborg då, som också haft en ganska jobbig resa. 33, 29, 23, 12, 17, 14, 7, 20, 17 och 14. Det är växlingsplaceringar för Göteborg, så att de var aldrig riktigt med i matchen faktiskt, Göteborg. Nej, men så var det, och kändes ju inte riktigt som att de hade det laget som bara skulle driva på, utan ja, jag står fast vid att de var defensiva i sin laguttagning. Mm. Men vilken helg för IFK Göteborg. Seger i ungdomskaven, dubbelseger i damkaven. Och här då en 14:e plats i teamkaven. Jag tror nog att de är ganska besvikna faktiskt. Ja, herrarna har en besvikelse, men de kan nog glädjas med de andra framgångarna i alla fall. Och då har vi Densen, August Molén på väg, och även Manus Åker Skogsbånare, såg ni med John Börjesson där. På väg in. Densen alltså på väg mot en fin 15:e plats blir det ju för Densen. August Molén som kommer här borta. Man var ju 7:a 2018. Man var 4:a år 2000, Densen. Men man är väldigt stabil de senaste 10 åren runt en topp 20 hela tiden. Mm. Det är bra. Ja, det är det. Men de kämpar på och lyckas liksom få lite återväxt eller någon ny löpare som gör att de fortfarande kan hänga med. Och så väntar vi då på Malungs OK Skogsbådarna. 36:a förra året var Malung. De har ju varit nära några gånger. 4 2003, de var 9 2015 och 6 2016. Men nu är man 16 det här igen då, 2023, när John Börjesson är på väg in. Mm. Ja, det är ju ett fall framåt från fjolåret, och utifrån att William Lind har haft skadeproblem en längre period och nu springer liksom den 9:e sträckan, så har ju ändå andra i laget klivit fram och levererat rätt så bra. Men de skulle ju i bästa möjliga form på alla löpare formera laget på ett annat sätt. Men jag tycker ändå det här är bra utom Malung att vara på 16:e plats. Ja, men det är det. Även om tiden springer iväg här, det är stora tidsmarginaler naturligtvis, men 16 plats för Malungs OK Skogsbådarna noterar vi i detta nu då, 29:53 efter segerlaget ifrån MT-NUI. Även Bäckelaget och Simon Westlund ska vi vänta in mot målet här, och Bäckelaget på en 17:e plats kommer det bli. Här kommer de. Ja, jag tror att de är nöjda med det här Bäckelaget. Mm. De fick en bra start. Ja, det hade de. Har ju varit med hela vägen. McNulty var inne som trea där på den första sträckan. 12, 7, 2, 6, 6. Och sen följer man tillbaka lite då. 10, 10, 10. Och så de 17 plats här till sist. Ja, lite tummen upp. Så att, ja, fanns en nöjd avslutare där i alla fall. Inget utdelag i förvarningen. Vi väntar på Halden, Magne Därli här om en stund. Och vi väntar också alldeles strax på det bästa andra laget i tävlingen. Och det blir MT-NUI. Vilken helg! Ja, får se om de hinner med det här i sitt firande. Och uppmärksamma det också. Ja, verkligen. Men här är det ett hål nu bakom Bäckelaget. För Halden är ju uppe på Nöppelberget. Ja, nästan 8 minuter bakom. Mm. Här är Magne, va? Är det inte det? Nej, det var nog inte Magne. Jo, det var inte Magne Dahl i det där. Jo, men han ska vara där uppe nu. Ja, det stämmer. Ja. Och strax bakom där. Ja, det är någon minut ner till MTNUs andra lag som ändå ska bli topp 20. Mm. Det är respekt. Ja, det är det. Man får ju ändå säga det att de har plockat bort de 10 bästa löparna de har att välja på, och så liksom formerar de ett nytt lag och så blir de 20:e.
regnet där idag för Halden alltså, på väg mot den där kontrollen uppe på Vitberget. Den där lilla branten. Och sen ska ner i sluttningen då och sen till förvarningen. Och den sitter väl där, kontrollen var till höger. Är det inte det? Jo, där sitter den. Och Halden då det mesta vinnarlaget i 10 mila historien med sina 9 stycken segrar. Men 2012 var senast, det är 11 år sedan. Här fick man ändå bra start idag med en 7:e plats då i Amelie Ars på den första sträckan. 23a sen vid den andra växlingen, sen 5a, 4, 14, 23, 21, 19, 19, 18. Man tappade det på sträcka 5 och 6 framförallt med Victor Vasen och Håvard VDG som inte hade sin bästa dag. Eller bästa natt, rättare sagt. Så här långt alltså 17 lag i mål. Bäckelaget är senaste och Halden är på väg in. Så väntar alltså på NTNU's andra lag och Nydalen har också